Tja! Fredrik här från Let's Fish Movies. Idag ska vi gå igenom vilka beten jag använder till vårfisket. Vi ska också kolla på några klipp från förra årets vårfiske och vad jag har tagit för lärdom utav det. Och det kommer jag ta med mig ut nu när isarna släpper på sjön till det här årets vårfiske. Och jag tänker att ni ska få lite tips och knep hur jag och Linus fiskar. Så nu kör vi! Let's Fish! Det första betet som jag vill rekommendera, det är en Macmillo ifrån Abu Garcia, svart sonker. Och den funkar klockrent till vårfisket. När det är kallt i vattnet, veva hem den här långsamt. Men jag tycker vi tar och tittar på första klippet, får vi se vad som händer där. Linus har precis dragit första kastet. Jag hänger på den där. Ett tailbete från svart sonker. Tänkte jag fiska riktigt långsamt nu när det är så kallt. Så hoppas vi att det är någon huggvillig fisk här på morgonen. Japp, japp, japp. Första kastet. Sitter den direkt. Ah, ha! En vevstopp och stå och titta på något helt annat. Vad händer? Ja, den här är inte allt för dålig heller. Kan jag ju säga. En sån där liten härlig gris kliver på direkt med en hel del skador på sig. 82 cm gädda. Riktigt roligt första kastet. Jag ska få simma hem igen. Tack för fighten. Bye bye. Ja, jajamän. Och det kanske var en ren slump att det högg på första kastet. Men jag fick ju ganska bra svar där att vi är rätt ute och fiskar med lite mindre tailbeten. Långsamt hemfiskade med lite vevstopp. Och klantig som jag är så står jag och tittar på något helt annat, slutar veva. Och det blir ju ett automatiskt vevstopp. Och då högg det. Vi tar och hoppar in i klipp nummer 2. Det kommer kanske bli lite tjatigt det vi tar upp där. Men det är den tekniken jag och Linus tillämpar mest under vårfisket. När det är kallt i vattnet och gäddorna kanske är lite passiva men börjar komma igång. Vi tar och tittar på hur det ser ut. Jag satte på en isfrill jig nyss. Dock med en tigarskalle, så jag tjatade lite på honom att han skulle ta av den. Han kan fiska det mycket, mycket långsammare. Och då bytte han krok till JM Rigs som vi har ett litet samarbete med. Det här är en av deras bronskrokar och det här är nickel i rosttåligt nickel. I lekandet. De gör sjukt snygga riggar. De custom designar dem just efter våra behov och vad vi ville ha. Så glöm inte att kika in dem. De är sjukt bra krokar och riktigt, riktigt vassa. Jajamän, har ju Linus hjälpt mig att rigga om den här jiggen. Jag envisades att köra med en 10-gramsskalle fram och jag märkte att det var sjögräs på varje kast. Tröttsamt och riktigt jobbigt. Man vill blöta om handskarna och hålla på och stå och fightas med det där. Men nu när jag ser att min jig kommer hem här så den dansar ju riktigt fint. Med dels den här riggen. Och jag vet att jag kan ta hem den här 10 gånger saktare än vad jag gjorde. Så att, det är nyckeln till varför jag har hållit fisk och inte han idag. Jag tror det, om ni inte hör det. Linus har ju vevat mycket, mycket långsammare än mig. Även fast jag säger varje klipp att jag ska veva det här långsamt så tar man inte hem det tillräckligt sakta. För nu sitter den pirre på. Jag visste det. Det här känns som en lite mindre ättrigare. Jag visste det alltså. Ja, vad kul. Två kast efter att du lyssnade mig. En liten parvel. Ska vi kroka av lite snabbt. Kan få simma hem sen igen. Riktigt kul. Andra kastet efter att jag... Tredje kastet efter att jag riggade om jiggen. Linus hade verkligen svar på varför det inte högg på mina grejer. Jajamän. Och det vi ville förmedla med det där då är att veva långsamt. Gör mycket vevstopp på våren. Låt fisken hinna se betena. Komma ikapp det. Och själva få göra en attack. Och bestämma sig för att hugga. Vi går igenom det mycket. Att lära sig fiska en teknik med ett bete.
Det kan vara superviktigt. Vad gjorde du just vid det tillfället där den högg? Vevade du hem snabbt? Knyckte du till med spöt och jobbade hem betet? Eller körde du mycket vevstopp? Jag och Linus pratar väldigt mycket om det, att lär dig tekniken för ett visst bete. Man behöver inte köpa alla dyraste, finaste beten. Hitta några favoriter, köp upp kanske 2-3 färger i den typen av bete. Och lär dig att fiska det betet. Då kommer du utvecklas som fiskare. Och till nästa klipp då. Det kommer handla om lite säkerhet på sjön. Nu är det ju fortfarande kallt i vattnet, isarna kanske precis har släppt. Och ramlar man i vattnet så kan det faktiskt bli livsfarligt. För att kroppen kyls ner lika fort för det, även fast din polare kanske står i båten och kan dra upp dig på ett lättare sätt. Men det kan bli farligt. Så jag tänker påminna alla om att använda flytväst. Så inför nästa klipp så tänker jag faktiskt dra på mig den här orangea flytvästen för att påminna er om hur viktigt det är med säkerheten. Är man på sjön, då har man flytväst på sig. Och i det här klippet så var det faktiskt väldigt höga vågor. Det blåste mycket. Och ja, hade du inte haft flytväst så skulle jag ju säga att det var rent av livsfarligt. Men vi tar och kika på hur klippet ser ut. Där ser vi ju direkt. Jag ställer mig upp, jag får ett hugg på spöet. Jag ska starta min kamera, jag har mycket igång samtidigt. Jag drar ett mothugg, jag halkar till, snubblar, jag sparkar nästan ner ekolodet i vattnet. Men jag lyckades ju drilla upp fisken, så vi fortsätter titta på det klippet. Jag sitter fjärde. Fisken. Nej, skippa den då. Det här känns ettrigt. Det känns väldigt ettrigt. Kolla på det här. Vilken gädda. Full med iglar. De står ju på botten och trycker. Där sitter den. Curly tail. Riktigt härlig fisk. Vi krokar loss den här. Mäter den lite snabbt. Så kan den få simma hem sen. Åh! 81 cm gädda. Dags att simma hem. Tar vi nästa. Bye. Tack bye. För en god fight. Bye bye. Och där kommer vi in lite på den betestypen jag gillar att fiska med mest under våren. Och det är ju jiggar i AB Beast-serien. Den finns ju i vanlig tail och i twin tail. De här går att ta hem riktigt långsamt. Och det är kul att laborera lite med olika färger. Jag tycker att den här betestypen är riktigt rolig på våren. För man märker verkligen hur gäddorna, de följer efter den här dansande tailen. Och det är ett bete som har levererat mycket fisk för mig under våren. Så det kan jag starkt rekommendera att ni också testar. Där sitter femte. Twin tail. Jag korsade spöet med Linus. Jag trodde det var han som slog på min lina faktiskt. Men det var det inte. Det är en gädda som hänger där. Jag ville ha den där, twin tailen. Med på hugget i det här vädret. Det höjer ju faktiskt humöret lite grann.
släpper tillbaka han. Bye bye. Nu kommer vi till den sista betestypen som jag vill rekommendera i det här klippet. Och det är faktiskt ett swimbait. Och det jag kör med mest, det är ju faktiskt Westin Swim. I suspending. Den sjunker inte så fort. Den går att fiska grunt. Och den ger en riktigt bra siluett. Och just det här med att du behöver egentligen bara veva hem den. Så simmar betet av sig själv. Du kan även knycka hem det för att få lite hårdare knyckar på betet. Och du har lite olika tekniker för att jobba hem det. Men något som jag också börjar använda mycket mer, det är Sportfiskeprylars egna swimbait. Och det är Scout Swim. Den finns också lite olika storlekar nu. Riktigt fina färger på dem. Och de har levererat fisk. Och då tillämpade vi faktiskt samma teknik som vi kör på våren. Långsamt fiskat, långa vevstopp och bara låta fisken få tid på sig. Bestämma sig och dra ett stenhårt hugg. Det var Dans melodi. Det som också är roligt att experimentera fram, det är ju faktiskt att ta fram lite material och hänga på betet. Du har ju ett instant spinnerbait. Det kan också irritera och locka fisken till hugg. Du kan sätta en spinnarsked bak på ett hårdbete. Då tappar den tyvärr gången, men du får en schysst propeller bak på betet. Och det levererade mycket för mig och Linus under höstfisket. Så varför inte prova det under vårfisket? Och alla de här betena som jag rekommenderar idag kommer jag använda nu under våren 2021. Och jag hoppas att ni har tagit lite lärdom av hur jag och Linus fiskar, vad vi använder oss av och att ni drar riktigt mycket fisk här nu under våren. Och glöm inte det, ta ni ett PB, fånga en fin fisk, lägg in den på Instagram, hashtagga LFM10. Så kommer vi få upp den i det flödet och då har du chans att få en riktigt snygg shoutout på våran Instagram. Tills vi ses nästa gång, skitfiske på er, ha det bäst, let's fish!